är det dags att öppna lucka nummer 2. Och den är här, ser jag, i den här fina kalendern från Crafters Companion. Ni som tittade igår såg att det är väldigt speciellt. För när man öppnar luckan så får man också klösa sig igenom. Så det är liksom en lucka i en lucka. Så det är väldigt lite gulligt faktiskt. Lite en gullig tanke. Men jag tänkte att vi hoppar in och öppnar den direkt. Och jag ska försöka vara så försiktig som möjligt. Den sprack lite grann där. Men det gör ingenting. Så, försiktigt bara. Ni ser. Det är liksom som ett aluminiumfolie här. Så då får man använda sina naglar. Klösa sig in. Vi ser. Här är det en jättefin die, ser jag. Öppna ordentligt. Och det var nog allting som var här i. Titta vilken söt liten snöflingedice. Den var jättegullig. Ofta sådana här snöflingedice. Jag har ju andra som jag har fått olika kit och sådär. Då kan kanske inte se så mycket ut för världen när man ser den så här. Men när man stansar ut dem så brukar de vara jättefina. Och den här ser ut att bli jättefin. Och bra storlek också, tycker jag. Så väldigt fin lucka i Crafters Companion-kalendern, tycker jag. Och jag har fått fråga vilken kalender jag tycker är prisvärd och vilken jag tycker bäst om. Jag kan inte säga det i dagsläget, utan jag kommer att återkomma i slutet på december när jag har öppnat fler luckor, så att jag vet lite mer innan jag säger någonting. Men då vet ni det. Hoppas att vi ses imorgon, så öppnar vi lucka nummer 3. Tack för att du är här och tittar, och tack snälla för mina nya prenumeranter som jag har fått. Jag blir jätteglad. Jag hoppas att ni väljer att stanna kvar efter december också, för att jag har en del roligt nu under 2023 som jag hoppas att ni vill hänga med på. Det är i alla fall mina planer. Så, vi ses i nästa video, hörni. Ha det bra. Hejdå.